Nu är det dags för en liten återförening, kan man kunna säga det. Vår avskedsspelning hade vi på Briggen för lite mindre än en månad sedan. Min gamla turnégrupp, Spruckna Tårna. Johanna Klarstein och William Johansson igen och Kristoffer Malmgren. Där sitter du. Om det är någon som gillar det ni hör, så gjorde vi en liten platta med här är bara covers, men Ingela Sång av Nationalteatern och Tommy Vals av Leonardo Federico Garcia Lorca, Mikael Wiehe, Leona Cohen och alla möjliga. Den finns att köpa där för 25 spänn. Men tänkte spela en låt som vi spelar på turnén som jag har skrivit. Och vi kan väl tillägna den vilka sverigedemokrat var nu som flyttade utomlands för att på grund av PK-maffian och Erik Almqvist, precis. Vi tillägnar den till honom och alla andra vita kränkta män. Den heter Krogvisa för vitkränkt man. Jag vill berätta vad som hände förra gången när jag brände mina stålar på en rökig stökbar. Hela dansgolvet var knökfullt, glättigt, svettigt, bökigt, pökfullt. Precis som vanligt var jag en riktig kvinnokar. Jag bjöd upp, jag kurtisera för att till slut få kopulera. Alla jäntor var som vax ut i min famn. Jag fick välja, jag fick vraka, plocka russinen ur kakan. Jag kunde ha en kvinna i varenda hamn. Utan att ens kunna minnas hennes namn. Men sånt där som bigami, det räknar jag som blasfemi. Så jag behövde finna kvinnan i mitt liv. Jag sökte runt ut i lokalen, jag är noga med moralen. Man får inte vara satans primitiv. Men det var svårare än jag trodde och på vad den saken berodde. Borde varje människa kunna lista in. Det kan vara trevligt med modeller, artificiella celler. Men man vill ha så mycket mer än ett skit. Man vill ha en kärring som kan veta hur. Så bland trängsel, bök och stök så gled hon ut från deras kök. Som en ängel är nedstigen till denna jord. Och till modet folkets fasa tog hon upp en vettextrasa för att torka rent vartenda litet bord. När hon ställde glas på brickan tänkte jag att det var flickan. Hon som skulle bli min maka, fru och tjej. Hon kan städa, laga mat, ha låg lön och diska fat. Ja, detta var ju drömkvinnan för mig. Men tänk ifall hon skulle säga nej. Så jag gick fram och presenterade mig. Ja, det borde väl dubblera mina utsikter och chanser givetvis. Men hon var inte särskilt villig. Nej, hon tyckte väl att jag var prillig. Som inte kunde motstå en enkel servitris. Men jag lät inte hejda mig. För alla vet väl att ett nej från en kvinna aldrig är ett riktigt nej. Så jag gick fram och tog ett tag runt hennes ljuvliga behag. Så tog hon fram en burk med vidrig pepparspray. Ett hack och hej, jag drar iväg till nästa tjej. Men hur jag än försökte fann jag inte det jag sökte. Oavsett min dignitet så gick jag fel. För hade ingen redan tatt dem, såg dem ut som han Per Garton. Han den där med terroristskägget ni vet. Så jag satte mig i baren och beställde in en klaren. För att stärka mig och slicka mina sår.
Ett nederlag ska man väl ta, man ska vara en riktig kar. Men då satt jag där och fällde två för två. Jag ville bara smeka någon kvinnas lår. Men när jag satt där tär och sårade, var det någon som levde dårad av mitt mod och vågade stå upp för min gråt. Det var en lång och slank brunett med tatuering med skelett och med en blick så trånande frivol och kåt. Hon slog sig ner på min bänk och jag kände mig så kränkt när hon bjöd mig att dra mig till hennes hus. Och sen så tittade jag förskräckt i hennes ögon som så fräckt låg tillbaks och sken som tindrande småljus. Hur var det, vågar hon att vara så bortus? Hon kan uppa så plump och taktlös att jag känner mig så maktlös. Hur bara kan hon vara så offensiv? Vad är det här för jävla sätt? Var rakt på saken, läs och berätt och komma här med egna initiativ. Hellre sitter jag och gråter än jag sänker och det låter mig. Jag hör samma och lyder någon med. Hellre sitter jag och tjura bara på min nomenklatura, så att jag minsann vet hur det man gör. Jag sitter hellre här och dricker upp min öl. Men vad är nussens moralen? Är jag spritt språngande galen? Eller vill jag faktiskt säga något med det här? Jo, lyssna inte till din lust, men till ditt vett och ditt förnuft. Lyssna inte till din åtrå och ditt begär. För om du någonting begriper, följer dina små principer. Ja, det var väl så du lärde av din mor. Akta dig för nymphomaner, suffragetter och talibaner. Akta dig för kvinnor som bedriver hor. Såna kvinnor kan du lämna åt din bror. Thank you.